Välkommen till veckans marknadssvep. Vid mikrofonerna, jag Nils Brobacke och min kollega Kristoffer Bergen. Vi är båda analytiker här på CMC Markets. Hos oss på CMC så kan ni handla aktier, index, råvaror och valuta i fler än 10 000 produkter världen över. Man kan handla med eller utan hävstång, alltså flexibla positionsstorlekar, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Yes, då är vi inne i tyska index, DAX, och vi är inne på dagliga candlesticks och kikar. Vi ser att vi har brutit upp fint. Vi fick en lägre botten förra veckan, men köpare försvarade ändå den här signifikanta nivån. Vi hade nämnt 10 400, men vi kom faktiskt aldrig ner dit, utan köpare kom in väldigt starkt vid den här uppåtgående trendlinjen som vi har identifierat en längre tid då. Kommer upp, blir ett par sidledesticker här, men sen poppar vi fint över trendlinjen. Och nu handlas vi en bit över den här viktiga 10 670-nivån lite drygt då, där marknaden sålde av sist. Vi kan absolut komma ner och testa det här området och den här trendlinjen igen då, men jag tycker ändå det ser ganska starkt ut för tillfället att vi återigen, som jag sa förra veckan, även om vi gjorde den här botten, att köpare kommer in och försvarar den då. Så handlas vi över trendlinjen här, ser det bra ut. Vi bör söka oss upp mot högsta nivåer. Och det, då blir ju det såklart runt 10 000, eller 11 900 här. Skulle vi dra vidare även där, då finns det betydligt intressantare nivåer högre upp då. Men det är väl egentligen den rangen jag tittar på just nu här. Som mest ner till trendlinjen lite drygt 11 600 eller om det spikar under där. Men kolla på dagstängningar och på ovansidan har vi 10 000. Eller 11 800 ovanför oss då. Vad sitter du och kollar på där? Nej, men det var intressant att trendlinjen faktiskt höll. Vi var nere förbi den, men vi stängde aldrig under den. Skulle den fallera så håller jag fortfarande koll på 11 400 som vi pratade om sist. Som en, liksom en, ett stöd på vägen. Men faller den, då är det ett svaghetstecken att vi inte lyckas hålla i. Fortsatt är det ju egentligen, om man zoomar in så ser det ut som att det är stora rörelser. Men vi har ändå konsoliderat. Det har liksom inte brutit ut något åt håll riktigt än. Nej, det här är ju, det är ju en liten konsolidering ändå får man säga. Nu på kort sikt här så har den här 11.715 agerat som motstånd. Och vi ser att priset har fastnat där. Vi ser att det var ett motstånd här i slutet av januari. Och vi har inte handlats över den nivån. Så att etablerar vi oss ovanför den här på kort sikt, då kan det dra på. Men det kan också vara att säljare kommer in här och försvarar, i alla fall i början av veckan. Och vi får en liten nedgång här måndag, tisdag. Det är inte alls omöjligt. Så såg det faktiskt ut förra veckan och ändå stänger vi högre då. Även bra fart i OMX förra veckan som vi kan se. Sidledes konsolideringar. Vi gör några dippar här och kommer ner till 1540-nivån. Uppåtgående trendlinje, ekvivalent med DAX. Köpare kommer in, vi får en jäkla rulla uppåt. Vi gapar till och med och stänger över förra 1560 då, som får ses som positiv. Gapar vi upp idag, vi har börjat komma ner lite. Jag tror fortfarande vi kan komma ner och testa den här trendlinjen. Liknande då. Vi behöver inte dra fortsatt uppåt, men jag tycker det generella mönstret ser väldigt, väldigt bullish ut enligt teknisk analys. Och vi har intressanta nivåer ovanför oss här, övre delen av kanalen. Men då behöver vi börja försvara det här lilla konsolideringsområdet och ja, egentligen fortsätta uppåt i trenden här. Skulle vi bryta uppåtgående trendlinjen får man vara försiktig, då kan vi göra lägetest, men jag tycker det ser relativt starkt ut. Vad sitter du och tittar på där? Ja, nu är ju, har de stora kanonerna rapporterat här. Det kommer ju fortsatt lite mindre bolag då som kommer med rapport här i veckan, men de indextunga bolagen tror de flesta har kommit in redan. Så de har ju spelat ut sin rätt indexet. Så intressant att vi gjort nya högsta på det, på de rapporterna. Jag håller koll på den tajta trendlinjen som du pratar om. Skulle den fallera, ja, då är vi ner mot den 15-30 nivån där, som jag kikar på i sådana fall. Precis där nere någonstans, den trendlinjen där i alla fall. Det är ganska fin symmetri där också, om vi skulle bryta där, men då ska vi förbi den här trendlinjen. Precis. S&P, väldigt bullish, nya högsta. Vi har poppat ur den här mindre konsolideringen och vi gör positiva dagar här förra veckan när vi bryter över den här mindre nedåtgående trendlinjen som vi har pratat om. Fortsatt bullish alltså, uppåtgående trendlinjen håller i. Vi kan absolut få se ett test här nu utav det här utbrytet kring 2300, viktig jämn signifikant nivå.
Är det några andra trendlinjer vi bör hålla koll på? Jag tycker fortfarande 2-3,70 ovanför oss ser fint ut enligt teknisk analys, men vi är överköpta på dagsbasis i alla fall i DeMarker. Jag ska testa en trendlinje här och se lite hur den ser ut. Den är väl inte supersignifikant förvisso. Vi tål ett lägre test här, men då bör vi hålla ihop. Gör vi inte det, då kan vi få en större resa ner mot 2200. Men då ska det röra sig ganska ordentligt. Vad sitter du och tittar på där? Som du nämnde, 2300 tidigare vändningen där som vi bröt ur. Och, alltså den här har ju ändå rört sig lite snyggare än de andra indexerna. Lite mer styrka när vi ändå testar att bryta ut tidigare toppar. Och så framförallt all time high. Precis. Så den trendlinjen du pratade om, fallerar den? Håller också koll på 2280. Lägre nivåerna i... Just det, absolut. Vi har utrymme att komma ner dit och ändå få anses som att den här håller. Så. Precis. Men spännande S&P. Vi är i eurodollar och kikar och det är dagsgrafen. Och vi ser att vi har kommit ner ganska rejält sen förra veckan. Vi är ner och testar viktiga nivåer för köpare och säljare kring 1,06, vilket var en tidigare motstånd som vi identifierade för ett par veckor sedan. Och nu agerar den som stöd givet att det håller ihop här idag. Tycker fortfarande den större formationen återigen är bullish för dollarköpare, men på kort sikt så kan vi absolut ta och göra en dubbeltopp här uppe eller komma upp och testa den här nedåtgående trendlinjen. Det är klart, bryter vi igenom 1,06, men då gäller fortsatt nedgång, då ser det starkt ut för dollarn, men på kort sikt så finns det potential att vi gör en liten sväng upp här. Det är ganska snygg X marks the spot om vi tittar på nedåtgående uppåtgående här. Vad sitter du och kikar på där? Förutom den trendlinjen då som du markerade där, så har vi tappat trenden i RSI. Vi vände över för någon vecka sedan, men nu har vi kommit igenom den trendlinjen, så vi orkar inte riktigt hålla samma styrka där som gjort tidigare. Säljer av i samband med det också, så att på så vis känns det lite svagare än vad det gjort tidigare. Men viktig nivån här, vi var 1,06. Vi blev ju aldrig överköpta här i SIS som kan tolkas som ett svaghetstecken. Man skulle väl eventuellt kunna måla den här trendlinjen. Man kan tajta till den lite, absolut. Lite konservativare, och då är det väl 50-50 lite beroende på hur det ser ut där. Men det ser ju ut som att den har brutits då, absolut. Yes, då är vi inne i dollar igen, och vi har tagit oss upp mot den lite mindre nedåtgående trendlinjen här. Och testa just nu faktiskt relativt signifikanta nivåer här om 114. För att vi inte ska ta en fortsatt resa uppåt här, då ska nog säljare hålla emot. Men hittills har vi spikat upp och sen kommit ner lite. Jag tycker fortfarande, om vi tittar på nedsidan. Nu fick vi in en 3-4 sticker här nere på lite drygt 12 då, men 11-70 någonting. Men vi har fortfarande fin symmetri nedanför oss kring 110 uppåtgående trendlinjer. Så att viker vi ner här, bör vi söka oss ner mot den nivån. Skulle vi snarare börja bygga den här lite rampen uppåt och etablera oss ovanför den här nivån, ja, men då kan det bli ett högre test då. Ganska viktigt läge här nu. Vad sitter du och tittar på? Vi har en tendens till en positiv divergens i RSI. Så att, kan vi få lite styrka i utbrottet här, så ser det faktiskt ganska intressant ut. Vi har gjort högre bottnar i den, och vi har gjort lägre bottnar i prisrörelsen. Nu fick vi en ganska fin studs där, men om vi som sagt kan etablera oss över trendlinjen så ser det spännande ut. Säljs det på nu igen, så blir 1140 området väldigt viktigt att det håller emot. Sen har vi den lite längre trendlinjen där nere, men det är framförallt 1180 som jag sitter och kollar på. Kikar vi på guldet, och vi fick bra köpstyrka förra veckan. Jag hade pratat om 1230 här, större nedåtgående trendlinje. Och vi sparkade faktiskt över den nivån lite. Just nu handlas vi till i princip exakt 12.30, men vi kom ändå upp till 12.42 då, och där kom säljare in. Så nu är det på linjen här, både i form av tidigare motstånd som inte handlats över sedan november, eventuellt att vi ska agera stöd nu, och i så fall finns det en resa upp till 12.60 i korten. Däremot om säljare försvarar den här nivån, vi ser att vi har gjort en dubbeltopp här i RSI och börjar sjunka neråt här igen, men då är det nog snarare en liten uppställ i den större nedåtrenden då. Då bör vi söka oss ner till föregående uppåtgående trendlinje, lite drygt 1200 jämnt. Bryter vi även där, då kan vi ta en större resa ner då. Så det blir egentligen de nivåerna jag sitter och tittar på. Make to break it läge här.
ombryt upp, testa 1260, ombryt ner lite drygt 1200 jämt då. Precis. Jag håller koll på 1220, tidigare små topparna där, exakt de där som vi ändå var ner och peta på, så kommer vi upp lite på marginalen nu. Som du nämnde, RSI trendar neråt, priset trendar uppåt, gör mig lite fundersam. Det viktiga för mig nu är att den kanalgolvet håller i den kanalen som vi startade här mitten av december. Fin action även i oljan. Risk on rörelse förra veckan. Vi kom ner, testade utbrytet av föregående nedåtgående trendlinje i den större kanalen där. Och den här konsolideringen som sagt återigen spelar ut väldigt väl mellan 54-56. Nu är vi uppe igen och gör trippeltoppar eller fyra toppar. Jag vet inte hur många gånger vi har varit uppe här vid 56-7 lite drygt då. Dagen börjar negativt och ska vi måla ut någonting i det korta så tål vi ändå en liten nedgång mot det här breakoutet. Eventuellt att vi ska ända ner då till 55 lite drygt att testa och ändå fortsätta uppåt, försvara den uppåtgående trendlinjen. Skulle vi däremot börja bryta upp här om det ser fortsatt starkt ut, då ska vi söka oss upp till högre nivåer enligt teknisk analys och då ser till exempel 60 spännande ut på uppsidan då. Vad har du för nivå där du tittar på? Nej, det är egentligen konsolideringstoppen eller konsolideringsbotten, för nu har vi rört oss här och vi har framförallt varit uppe och peta på toppen, alltså överdelning konsolidering x antal gånger, så att om vi bara kan poppa förbi där, kanske kan få en liten dollarförsvagning också som hjälper till. Så håller jag koll på hur vi rör oss efter det, men det är egentligen det som, ska jag bli intresserad på köpsidan så då behöver vi ta ut topparna nu i den här konsolideringen. Tittar vi på makroagendan för veckan så är det lite mer ös den här veckan än förra veckan. Det kommer in KPI från en mängd olika länder. Det kommer in BNP från en mängd olika länder. Vi har detaljhandel i USA, England och vi har räntebesked faktiskt från Riksbanken här nu på onsdag. Sen ska även Janet Yellen bli förhörd här under tisdagen och onsdagen. Så det blir intressant att se vad hon säger och vad hon kan få fram från det. Det kommer lite SEV-index från Tyskland också. Så att en mycket intressant makrovecka. Håll koll på rörelserna. Ja, och ta det lugnt där ute helt enkelt. Så där då, det var veckans första marknadssvep. Det kommer ett aktiesvep imorgon. Fokus på lite rapporter. Har några kvar? Någonting annat. Vi kan inte höra av till oss. Jag tackar för mig, Nils Brobacke. Har du något att tillägga, Kristoffer? Nej. Som sagt, viktig makrovecka. Så håll koll på statistik som kommer in som relaterat till de produkterna ni handlar. Men annars så, nej. Den 13 februari har vi. Vi tackar för oss. Lycka till med handeln. Hej då!